Men skulle du säga att du är bra i sängen? Ja. Ja, men hur vet man att man är bra i sängen då? Ja, men jag vet inte. Tror folk ljuger när de säger att man är det? Hör på den här. Nej, men det går ganska bra nu. Tror du de ljuger när de säger det? Jag tror att män har en förmåga att överskatta sig själva i sängen. Ja. Fan också. Jag hade hoppats på att du skulle säga nej, vad menar du? Är Arnold ett geni skulle du säga? Ja. Det säger väl alla föräldrar om sina barn. Gör de inte det? Jo, det gör de. Jag är helt övertygad. Ja. Njuter du av dina framgångar och pengar? Nej, jag är väldigt snål. Jag är ingen sån som går och köper handväskor på rullande band liksom. Okej. Men jag såg också någon vlogg där du i alla fall går bort. Det såg ut som du gav bort en dyr klocka till din farsa. Ja, allt är väl relativt. Men det var ju liksom ingen Swatch för... Jo, det var en Daniel Wellington. Ja, det var det. Ja, det var Daniel Wellington. Det var fan billigt. Ja. Har du fått den sponsor? Nej. Och du kollade på hela vloggen så såg du att jag köpte den och sa så här: fan att jag inte hade någon egen rabattkod nu. Du, vad är det konstigaste uttalet du har hört på ditt förnamn? Morgan. Morgan. Ja. Men det var, alltså såhär, jag ångrar ingenting. Nej. Det var ju typ den lyckligaste dagen i mitt liv. Ja. Var du full hela dagen? Ja. Där har du svaret. Alltså Zlatan är ju Zlatan, men han kanske är lite för lång för mig. Alltså nu tänker jag på, nu bara skeda. Så det handlar inte om någonting annat än, tycker du Zlatan är snygg? Jag tycker han är jättecharmig. Ja, men jag vet inte om det är såhär jag skulle vilja skeda, men då kanske man vill ha en mysig person. Ja, du tänker att han inte är mysig? Nej, men kanske han är lite för stor liksom. Ja. Alltså, förstår du? Men för nu är det bara sked, kramas en natt liksom. Ja, ja, sked. Ja, det kan ju vara så att det smyger sig liksom på också. Att skedningen leder vidare till en mer ikrokning så att säga. Ikrokning. Det var ett jävla sätt att säga. En ikrokning. För jag, Zlatan är min hero liksom. Ja. Jag blir våt i trasorna bara tänka på det. Ja, exakt. Man så. Blir det. Ja. Vilken är den största skillnaden på ditt sexliv sen Arnold kom till världen? Icke-existerande. Jag blev väldigt så här, jag har inte kikat jättemycket på din kanal förrän jag hade fått bestämt att du skulle sitta här. Igår. Det verkar väldigt roligt. Men igår. Ja, så jag har tittat igen väldigt mycket sen hela igår. Hela natten har jag suttit. Men jag är extremt slarvig. Och extremt alltså så här, allt jag har förstörs. Okej. Ja, även dina relationer. Ja, exakt. Så jag förbrukar och så, ja, jag återanvänder inte så mycket. Jo, det är det jag gör. Jag återanvänder tills de är trasiga. Tills de är trasiga. Och nu är det alltså Jakob som Margot pratar nej, om. Nej, pratar om handväskor. Han är återanvänd och... Jo, men för fan vad ni har återanvänt varandra. Det får du erkänna. Ja, det har vi. Ja. Nej, då har vi fram och tillbaka många gånger. Vadå, ska du leva singellivet här nu och bara ut och... Netflix-mysa. Är det det heter nu? Mm-hmm. Men jag är inte, alltså såhär, gud, det här är ju liksom hållit på så länge nu. Det känns väl skönt att få lite själv. Ja, jo, men det tycker jag att sen du ska vara. Sen har man alla sina behov. Du kan väl vara själv det här året, sen börjar du börja om nästa år. Alltså 2020 då. Ja, det är om 3 veckor. Det är om 3 veckor man går. Är du en ihop-tjej? Ja, det är därför jag inte vill vara det nu. Nej, jag fattar. Nej, men jag skojade lite innan. Se till att vara lite ledig nu, för i helvete, du kommer från ett riktigt dåligt förhållande. Ett riktigt dåligt link tror jag du skulle säga. Men du är uppvuxen i Saltis. Mm. Har det varit guldsked i mun för dig hela vägen? Ja, det har det väl. Men jag har inte varit bortskämd. Nej, okej. Men det har ändå varit liksom sopat för dig? Ja, alltså... Ja, sopat. Nej, alltså jag har ju fått väldigt höga krav på mig samtidigt. Ja. Men det är väl klart att jag har lite sked i munnen. Lite rackare. Ja, men en gång så var vi på Narnia och käkade korv på Statoil. Det var ett tag sedan. Det är ju gött. Ja. Nej, men så är det i Saltis så är det lite konstigt. Ja, verkligen. Ja, inte bara i Saltis utan hela Sverige.
Men framförallt i Saltis. I Saltis var det märkligt. Ja, det är klart. Nej, men så jag laddade ner appen igen och bara satte igång kontot. Bara för att se utbudet. Och la ut en liten bild och skrev en liten text. Nej, för allt det fanns ju redan. Jaha, okej. Nej. Men hur känns det? Och så, nej, men så gick jag in 10 timmar senare. Då var det så här, du är förbjuden. Då var det så många som har anmält att det var ett fejkkonto. Nej. Och då sa min tjejkompis, testa happen. Ladda ner happen. Jag är totalt förbjuden där också. Men vad i helvete, det är inte bra. Det är inte kockblockat i ord. Men happen är ju lite mer knullig vad jag har hört. Vad du har hört? Ja, vad jag har hört. Jo. Kan ni lätta på den här kackblocken nu för Margot? Hon är less. Hon är less alltså. Konstigast stället. En bil kanske då? Ja. Stannat en bil. Ja, okej. Okay. Stannat en bil på gatan. Stopp! Hej, ska vi knulla? Nej. Den såg jag inte komma, Margot. Nej, men att man liksom sitter i bilen och bara, oj, vi stannar på motorvägen. Mm, ja, jag fattar. Det är kanske lite konstigt. Ja, det är lite konstigt. Alltså, jag har varit på tantrakurs. Ja. Hon sa inte tantkurs här nu. Tantra. Ja, bara för att lära mig mer. Det är klart att är man är intresserad då? Alltså om någon säger såhär, du kan få en orgasm som håller på i 2 timmar. Då är det klart att jag bara, va? Wow. Det här måste jag. Give it to me. Jag tycker att det är lite spännande. Ja. Men jag skulle känna mig lite utsatt kanske om man kom i en grupp med massa, du vet, som kändis och sådär. Finns det kändistantra? Alltså, gud, jag vet inte. Jag var ju på normal tantra. Ja, du var på normal tantra. Du var inte på såhär youtuber tantra. Jo, det har jag också varit en gång. Du ser. Ja, vill du veta vad som hände då? Berätta. Då fick jag se en erotisk kukmassage. Alltså, det är väl alltid erotiskt om man... Eller hur menar du? Erotisk, alltså, vi satt 8 tjejer på rad så här. Och visste inte riktigt vad vi skulle vara med om. Mm. Och då kommer det in en kille som lägger sig på marken och så får han en... Erotisk kukmassage. Ja. Av en kvinna. Av en kvinna, en jättesnygg kvinna. Och vet du vad det sjukaste var? Att den där killen glädjer in och jag bara, men gud, honom har jag ju varit på läger med. Men hade han en snygg kuk? Alltså, jag kommer inte ihåg, men jag tror det. Alltså, alltså det var så mycket intryck ändå liksom. Men tjejer brukar ju oftast tycka att kukar är rätt fula. Mm. Men inte han. Tantrakillen hade en snygg. Nej, men då? Nej, jag tycker inte att en snopp är så ful. Nej. Nej, stoppar är fina. Ja. Vilket är ditt bästa partytrick? Det enda jag kan är ju liksom sätta skedar på näsan. Det är liksom... Ja. Jag har inget. Får man ligga på det? Ja, nej. Får man ligga på det? Nej. Är det någon som har sagt nej här då? Nej. Det är tyvärr ingen som har valt dig. Nu kanske någon gör det. Jag är helt säker. vad får det avtänd? Killar med dåligt självförtroende. Ja, det är inte sexigt. Nej, det är osexigast jag vet. Menar du att en kille med ett litet don med bra självförtroende skulle äga ändå? Ja, 100%. Men en kille med bra don och dåligt självförtroende, nej, katastrof. Det går inte. Alltså riktigt bra don. Nej, men då kan han ju antagligen inte använda det, så det spelar väl ingen roll. Nej, jag ska hälsa det till han som har ställt den frågan. Ja, det var någon som har frågat. Nej, det var inte jag själv. Det är din fråga. Nej, jag skojar. Vad är det första du tänker på när du ser dig naken i spegeln? Mig själv. Ja. Vilken tur jag har. Nej, jag skojar. Nej. Jo, det tänker du. Nej. Man blir smart av att träna. Blir man det? Ja. Jag har inte märkt det, jag tränar 5 dagar i veckan. Ja, men testa att sluta en gång. Nej, det vågar jag inte tänka på. Jag klarar mig ju nätt och jämnt liksom. Kissar du i duschen? Va? Har någon frågat det eller är det du som frågar det? Det kommer du aldrig få reda på, Margot. Grejen är såhär, jag badar bara badkar och det hade varit jävligt skevt om jag hade kissat i badkaret. Nummer 2 i havet. Nej. Jag har skitit i havet. Varför gjorde du det för? Jag vet inte. Jag ville testa hur det kändes.
Okej, okay. Och hur kändes det? Var det skönt? Var det en korv eller var det mer? Ja, du, nej men vad fan. Det var ju skönt att se den flytta här. Ja, inte för den som kanske krockar med korven sen. Inte lika skönt för hen. Får jag lukta under armen? Får jag lukta dig under armen? Ja. Mm. Luktar ingenting. Ingenting. Nej. Det luktar ingenting. Nej. Det var lite tråkigt. Tråkigt. Hellre att du hade luktat lite svett än ja, ingenting. Det luktar ingenting. Nej. Tack för nu. Jag är ingenting.